Ouais, on peut, voilà. Girl, on peut drink some. Jag ville ju bara fråga 1 miljon gånger. Ja, och jag frågade dig och du sa inget utan du bara tog upp datorn. Det är bättre. That was the sound of you being a little bit. Jag tyckte de pauserna i chorusen kom väldigt oväntat eftersom man inte hört något här innan. Så jag tycker man borde teasa typ den rytmen. Först tänkte jag att det skulle vara redan i versen. Nej, jag tycker det är nice, jag tror bara man kan teasa det lite fritt. Ingen stress. Lite tjockare och kanske någon så här plackig lite tjockare. We're recording some guitars. See you tomorrow at the photo shoot. That's all. Bye. I'll be falling fast and you don't seem to move. But is it worse for me if I tell the truth? And are you just the poison that I shouldn't use? Wish I could say to you what I could say to you. We could take it slower. I could say to you what I could say to you. We could take it slower, wait until we're older. But I might be somebody you might not even know her. I'm going through changes, it's a roller coaster.